Hur läget som man spinner med Sampe och välkomna ska ni vara till en vlogg. Nu är jag faktiskt i Branäs. Jag tänkte vara här i typ 3 nätter, 4 dagar alltså, och lite skidor. Och jag är här med Tedor som står i trappan, min brorsa, och sen är jag här med Jakob. Nej, okej, han vill inte säga någonting. Han är inte närvarande för tillfället. Men skitsamma. Vi kom hit igår kväll och vi kom hit ganska sent. Och jag tänkte filma först, men kände jag för att inte göra det, för jag var väldigt trött och allting. Så vi börjar filma idag helt enkelt, eftersom jag ska vara här några dagar. Vi har vaknat, det är för min röst och hela jag är lite, ja, så där mitt hår, ni ser, det är inte 10 of 10. Men nu tänkte vi, klockan är typ 8 på morgonen, så kolla om klockan är. Just det, jag filmar min mobil, så vi får kolla på någon. Klockan är 08:16. Liften öppnar klockan 9, så vi ska ut och åka tidigt. Och vi bor här uppe på ett loft som ni kan se. Och här nere håller de på att äta frukost. Och där nere gör de frukost. Så ser det ut. Det är inte så här jättestort här, men det är tillräckligt nice. Väldigt nice. Här sover jag. Och jag vaknade typ 20 gånger något. Ah, fy fan. Men det är nice. Så jag tänkte ta med på en liten vlogg den här gången jag är här. Jag är verkligen inte bra på skidor. Jag åkte skidor en gång innan och då sa jag, men jag blev lite bättre. Så jag kommer filma med GoPro, jag kommer filma med min mobil och lägga in lite musik och alltihopa. Och göra till en fet, nice video helt enkelt. Så jag hoppas ni gillar det. Så glöm inte att tumma upp videon om ni vill se mer såna videos. Så vet jag. Så nu kör vi. Okej, gott folk. När vi fick reda på att vi skulle få en bastu i den här stugan, så blev vi väldigt glada. Och vi förväntade oss en riktigt så här bra bastu. Så, men det var det inte. För nu ska jag visa, här i badrummet. Det är väldigt nice. Men det är helt stort. Men då tänker man så här, bastun kommer också vara väldigt nice. Så när jag kom in i bastun och såg hur liten den var, det är väldigt arg. Ja, Jakob sitter här och visar. Känns det bra eller? Nej. Så här liten är den. Åh, kan du röra dig för dem? Nej. Ska du inte sitta här inne? Jo. Det är skitkonstigt. Ja, men det blir skitbra. Så den är väldigt, väldigt liten. Men det var ju tråkigt. Man får plats en person i den. Satte sig där i bara. Hej igen. Nu tänkte jag göra lite mackor här. Men. Aj, jävlar. Jag tappade kniven på min fot och den använder jag inte igen. Jag tänkte göra lite jordnötssmör, för det är så jävla gott med jordnötssmör bitar. Ska se. Jakob försöker få igång en högtalare och dra igång lite musik. Vad blir det för musik, Jakob? Jag vet inte, dokumentera allt. Nej, musik. Ja, men en vlogg är ju när man dokumenterar allt det där. Så inte var den där detalj. Jo. Ni får se när mina mackor är klara. Okej, här har ni min briljanta frukost. Jag har redan ätit upp en jordnötsmacka, men jag har en till äggmacka med 2 ägg. Väldigt, väldigt gott. Rekommenderas starkt. Ett glas mjölk liksom, helt enkelt. Jakob gör också lite glas mjölk nu, för han känner sig lite törstig. Men kanske blir lite yoghurt eller någonting också. Vem vet, vem vet. Det här är bra skit. Fast det blev bara 2 ägg. Det var lite sad. Oj, oj. Jag orkar inte göra fler ägg, för det tog väldigt lång tid på den här siffran. Men Varning. Låt inte barnen gå själva i trappan. Don't let the children walk by oneself in the stairs. Vad är Jakob nu? Han är ett barn och han går själv i trappan. Det är... Den är väldigt brant faktiskt. Den är jävla brant, men... Vad fan. Vad fan.
Okej, nu sitter vi i en lift. På väg upp i en backe, jag vet inte vilken backe. Men, ah shit, jag kommer till det här. Och här är jag. Ja, det är så här, man kan inte se ut. För de vill inte att man ska kunna se ut. Annars ska man rimma. Hoppa ut härifrån, och det vill de inte. Men ja, det är riktigt nice här, höga berg, det gillar vi. Det är fina grejer. Men ja, så ser det ut. Ja, nu sitter vi i liften här, på väg upp. Shit, om jag tappar ihop bilar, då är det fan ripp alltså. Ja, ja. Vi sitter i en lift här. Första gången jag åker som lift faktiskt. Det var jävligt läskigt för mig tycker jag. Men det är riktigt nice utsikt, jag skulle fan kunna sitta här idag. Ja, jävlar. Här går man fan åker. Ja, men det är riktigt nice. Backar här faktiskt. Och nu börjar jag frysa om handen, så jag tror jag ska lägga ner min mobil. Men det är riktigt, riktigt nice på sin helhet. Okej, nu är vi inomhus och ska käka lite för vi har åkt skidor ett tag nu. Och ja, jag ska gå ner den här trappan. Så jag håller på att mikra min mat här. Undra om den är klar snart kanske. Så vi sitter och käkar lite här faktiskt. Så det är nice. Och ja, det är det vi ska göra. Filmas jävla viftigt så. Ja, du är jättejobbig. Är jag viftig? Ja. Det är ju, vloggen ska vara lite viftigt. Nu ska vi ta upp min mat där. Om den här är kall, då blir det the rope. Så nu ska vi ut och åka om typ. Vi åker ut, vi drar ju sen, eller hur? Nej, jag ska stanna här. Vi ska stanna och löka hela dagen tycker jag. Vi ska sitta i en otroligt stora bastun. Ja, där uppe som jag visar tror jag. Där sover vi, så det är nice. Här har vi en väldigt mysig soffa. Chill. Så vi har åkt lite skidor nu. Jag har ju typ åkt en gång innan bara, då åkte jag typ en timme. Och här är typ så här första riktiga dagen. Och vad säger ni, är jag bra eller? Ja. Vad säger Jakob? Ja. De tycker jag är bra. Jag tycker sådär, jag tyckte det var bättre i början. Nej, okej. Okay. Jag är sämre nu typ. Nej, det är bättre. Bättre nu, ja. Nej, men ni kommer se lite GoPro-filmer när jag åker sen. Och ni kommer även se när de åker off. Vad heter det? Off-pist, heter det? Off-pist, off-road. Off-road, det är nog något. Off-pist. Off-pist. För Jakob tappade sin vante i liften. Och sen skulle de åka och hämta den. Så det kommer ni få se sen. Men nu ska jag käka lite spaghetti och köttfärssås, så det blir skit nice. Och kolla lite på datan här, det blir skit bra.
Okej, gott folk, nu är jag inne i stugan och jag har precis tagit en dusch. För jag var så jävla lökig när jag ute och åkte. Alltså det var helt sjukt. Så det var riktigt skönt att ta en dusch, så därför mitt hår är lite så här. Jag vet inte riktigt, men nu står jag utan tröja för jag var tvungen att smörja mig med lite så här krämer. Därför mitt ansikte är lite så här, vad ska man säga, blankt och rött. Jävligt rött. För att jag måste låta det gå in i huden, för jag är så jävla torr nu på vintern. Det är därför. Så nu är jag i stugan, jag är själv här. Och Theodor och Jakob kommer snart. Så då ska vi bara chilla lite här. Och det ska bli nice. Men den här dagen har faktiskt varit riktigt kul. Jag har lärt mig mycket mer när man liksom, genom att åka skidor. Jag var riktigt dålig när jag kom hit. Men nu har jag blivit mycket bättre. Säger i alla fall Theodor och Jakob. Jag tycker själv det. Så det är väldigt nice. Men när jag är själv här, vad kommer jag då? Jo. Såna här då. M&M. Jag tror ni ser. Ni borde se. Nej, det gör ni inte. Så kanske. Mm. Så jävla gott. Och jag tror jag kommer lägga upp 2 Branas videos. Så den här kommer komma upp första dagen. Eller andra dagen då. Så när ni ser den här videon, adda mig på Snapchat och lägg till mig på Instagram. Följ mig på Instagram. För jag lägger upp mycket bilder där från Branes. Så om ni vill se vad som händer, mer bilder och videos liksom direkt, gå in och följ, ja, min Snapchat heter Samuel STRO, Samuel Stro, och sen min Instagram heter Sampo2. Så följ den om ni vill ha lite andra bilder och filmer. Så ja, vi ses. Och en annan grej som jag faktiskt glömde säga, det är att jag har gått med i Splay. Jag har faktiskt gått med i Splay, och ja, det är många som har undrat varför jag inte är med i Splay sådär förut. Och det är för att jag har varit med i andra nätverk. Först Asmus TV och sen United Screens. Men nu är jag faktiskt med Splay, Splay Gaming. Så det är riktigt, riktigt nice. Det är sjukt awesome. Som ni kan se där på skärmen. Ska vi se. Ja, ni borde kunna se. Det står det nätverk, står det Splay Networks. Så det är sjukt nice. Jag är riktigt taggad på många liksom roliga grejer som kommer hända i framtiden med nätverket och grejer. Så riktigt, riktigt kul att jag har gått med Splay. Så om ni inte prenumererar på Splay Gaming, så tycker jag verkligen att ni ska gå ner och göra det. Jag kommer förmodligen länka en beskrivning, menar jag. Eller så finns den på min kanal, kommer jag ha den bland relaterade kanaler. Men det är sjukt nice, så nu är jag faktiskt med i Splay. Alla er som har undrat. Okej, gott folk, det här var första dagen i Branes videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Glöm inte att lämna en tumme upp, en like om ni tyckte om den. Jag kommer ta av sina skidor. Ja, nu, lämna en like, kom ihåg det. Jag kommer göra en dag 2 också. Imorgon. Och lite kanske sista dagen. Eller hur många dagar är det här? 2 dagar till kanske. Ja. Och nu ser man inte mer. Sen kan du gå in och följa LB Studios. Ja. På YouTube. Deras YouTube-kanal som de är väldigt inaktiva på. Okej, nu ser man inte mer. Men jag avslutar videon här. Hoppas du tycker den var bra. Så syns vi i nästa video. Peace.